Decathlon tillbaka som en vinnare efter tredjeplatsen senast. Nu vinner han och är favorit. Stort grattis Jorma. Ja, tack. Det var en bra insats där, va? Ja, jättefin och hästen och han kommer mycket mera loppen och hoppen nu och balansen och bättre idag. Hur stor skillnad var det? Ja, nu har jag bara fotat fram och passar jättebra och hästen och fint drav. Och... Hur kändes det i tömmarna över målgången? Fanns det krafter kvar? Ja, duktig han hela tiden och han bra och kom med upploppet och är jättefint lopp idag. Från start då, tog du det lugnt och bara säkert iväg? Ja, köra lite säkert och hästen och öppna bättre och köra bara säkert och tyckte köra bästa hästen och loppen. Putsade rekordet rejält, hur mycket finns det i den här hästen? Ja, jag tyckte och han kommer i sommar och köra stoltiden och 2-1 och han tyckte mycket kvar och växte hästen. Vi ser fram emot att se mera av er. Stort grattis. Tack. Jorma Conti tillsammans med Decathlon som tar sin fjärde seger i det sjätte försöket.